Ja, gratulerar till priset som årets målvakt. Hur känns det här? Det känns väldigt bra. Alltid kul att få pris. Ja, du hade tuff konkurrens i år. Vad säger du om dem? Jag är två bra målvakter, så det är inte mycket mer att säga. Men jag är väldigt glad att jag vann i alla fall. Och hur är känslan inför lördag? Nej, det känns bra. Vi har precis samlats idag och tränat en gång här nu. Så det ser vi fram emot att få spela match på lördag. Vad tror du? Ja, givetvis hoppas jag på vinst. Och det är det vi kör på.